vad tycker du att elevers integritet på nätet betyder? Man kan ju svara på den utifrån flera olika perspektiv. Först och främst kan man ju prata om skolans hantering av elevernas uppgifter om eleverna. Och det är någonting som jag tror att SKL är de som jobbar mest med. MSB, vi har ju valt att då arbeta med just utbildningsmaterial. Så vi har ju tagit fram en webbutbildning i informationssäkerhet. Och då handlar det ju främst om undervisning och att ta upp informationssäkerhet i sin undervisning när man undervisar elever. Och då är det väldigt mycket att de ska fundera över sin egen integritet och sin egen information, vad de hanterar för egen information, både om sig själva och om andra. Och hur man ska resonera när man publicerar till exempel på internet information om sig själv och andra. Varför tycker du att det här är skolans ansvar att lära ut om sådana här saker? MSB tycker ju inte någonting om det. Utan vi utgår ifrån de styrdokument som finns. Och MSB arbetar ju med samhällets informationssäkerhet. Och vi är stödjande då för på alla nivåer i samhället. Och där är enskilda en grupp som vi stödjer. Och utifrån skolans då styrdokument, läroplanen för grundskolan, så finns det en del skrivningar som man kan tycka handlar om att skolan har ett ansvar när det kommer till att undervisa om informationssäkerhet. Och enligt Sveriges digitala agenda, regeringens digitala agenda, så står det att Sverige ska bli bäst i världen på att hantera IT och internet, eller svenskar. Och då är det ju en digital kompetens som man vill att så många i befolkningen som möjligt ska ha. Och i den digitala kompetensen så tycker vi att just säkerheten är en viktig aspekt också.